presenterad för Frölunda, hur är det att vara här? Helt fantastiskt. Berätta om dina känslor till den här klubben. Väldigt stora. Uppväxt 4 mil söder om i Kungsbacka. Frölunda har alltid varit laget man har hållit på och haft nära hjärtat. Så det är väldigt stort att få komma hit och vara här. För de som inte har sett dig spela innan, vilken typ av målvakt är du? En ganska atletisk, levande målvakt. Gillar väl att rädda pucken. Ganska explosiv och spelar ganska mycket på det. Här blir det Johan Mattsson och du som bildar målvaktspar. Vad har du för förväntningar på ert samarbete? Jag ser det bara positivt. Johan hade en jättebra säsong. Framförallt ett jättebra slutspel och en jätteduktig målvakt. Så det är en bra konkurrenssituation och man kommer komma hit och kämpa varje dag för att förtjäna sin speltid. Så. Nu i Frölunda då, vad ser du mest fram emot att spela här? Dels att få spela i Skandinavien som man har suttit på läktaren och gjort och kollat innan. Så det får spela för alla fans här. Det är bra inramning och allt det här. Så det är spela för Frölunda bara. Som en Kungsbacka-grabb då måste du ha drömt ganska mycket, i alla fall när du var mindre, om att spela i Skandinavien för Frölunda. Ja, absolut. Det är väl det enda man drömde om då. Tack så mycket. Tack.